Mikael Odenberg var en av nyckelpersonerna då alliansen bildades. Då nöjdes inte partierna med små gemensamma utspel. Alliansen gjorde upp i stora politiska frågor. Idag saknar Odenberg en gemensam allianslinje. Ja, alliansen idag är väl framförallt en paroll, en etikett på ambitionen att vilja bilda regering tillsammans. Hur då? Ja, det är mer en etikett idag än ett faktiskt innehåll. Det finns ju inte ett gemensamt alliansalternativ idag på det sätt som det fanns ett och ett halvt år före valet 2006. Mikael Odenberg är bekymrad över hur alliansen framstår idag. Han menar att partierna behöver rycka upp sig ordentligt. Vad skulle alliansen behöva inför valet? En idé om vad man vill med Sverige. Har man inte det idag? Nej, det spretar ganska mycket. Det talas mycket om politikutveckling och vem man ska göra det med. Men det pratas väldigt lite om sakinnehållet.